Jonasson då framåt. Sökte hon Nambi, men då blir istället möjligheter för Henderson. Henderson fram till Nambi. Nambi gör mål nu då. Det gör hon. Hon får göra mål till slut. Då är det alltså tredje matchen i rad som hon gör. Om han inkluderar kuppen då. Som denna Viola Nambi gör mål. Och den här gången fram till 4-2 för Växjö. Så här såg det ut. Studsar ju där lite turligt till Holt Andersen som ser i ögonvrån att Nambi kommer. Och hon stöter in den där också. Om nu inte möjligtvis.